Euforia-køren treffes på onsdager her i Credo. Og så synger vi sammen. Sedan så forsøker vi alltid, åtminstone en gang per termin, ha noen konsert som vi kan se fram emot og som vi øver til. Om man tycker om att sjunga och känner att det är kul att sjunga så passar man riktigt bra in här.